Kors i taket, ja. Onsdag 20 mars, nyhetsshowen Nina Lundström. God morgon du. God morgon Kalle Berg. Vad ska du prata idag? Du, vet vad jag ska lära dig idag? Nej. Hur man gör för att bli svinrik på Spotify. Underbart, ja. Alla goda tips kommer du få leverera av mig. Då har ni lyssnarna också en chans för en andra karriär liksom. Absolut. Jag kommer prata om att en gräns är passerad mellan KD och SD. Det tyckte i alla fall Ebba Busch igår då. Det har varit lite bråk där efter en intervju med Alice Tyrresk och Måve i DN. Ska reda ut den lite grann. Sen får vi gäst också idag. Oscar Sia kommer hit. Gud vad trevligt. Han spelar på Pustervik ikväll och vi ska snacka med honom om det. Och lite hur han mår och sådär. Hur det går med musikkarriären och jonglera den med alla tv- och radiouppdrag han har. Han är så himla många järn i elden, Oskar. Otroligt många. Ja, det ska bli jättekul att han kommer. Sen bakvagn, vad har du där? Ja, det kommer framförallt bli ett litet svep kring hur svårt det är att casta till en biopic. Det blev väldigt svengelska nu. Men det är klart att om en skådespelare ska porträttera en person som folk vet vem det är, då kan det komma kritik. Ja, visst. Och sådana har kommit. Det har det. Alltid mycket åsikter runt det. Jag ska prata lite om det stora ljudboksbråket mellan användare och tillhandahållarna av ljudböcker. Ja, jag tror det var användare emellan. Nej, tyvärr. De har inte samlats på torget så. Nej. Vi som älskar Twilight och vi som älskar Harry Potter. Nej. Och så slåss de. Nej, men jag ska berätta för dig vad det handlar om. Också om ett klimatprojekt på Arktis som anses vara vansinnigt.
Schmidt. Jaha. Och om språkförvirringen om kring den nya landslagstränaren Jon Dale Thomasin. Just det. Mm. Jag kommer också berätta om en ny diagnos sen i bakvagnen, så det kommer något mer. Vi gör det. Mm. Diagnos, så hette det när man hade matteprov i skolan förr, va? I min matteprov. Nej, men att man, nej, men typ att det är så här, att det var diagnos i slutet av kapitlet av varje matte. Det bara slog mig nu. Ja, det var att man skulle se då, hur bra har du lärt dig det här om algebra? Precis, att man fick någon sorts, jag antar att man ställde diagnos på eleven då. Diagnos, hur går det? Diagnos. Ja, jag vet inte, idag låter ju diagnos bara som någonting man gör hos en psykolog, va? Lite så. Ja. Mm. Men jag antar att de inte tog vidare de protokollen. Nej, liksom. Det tror jag inte. En psych evaluation. Innan jag sätter punkt där, innan jag förvirrar mig mer, min memory lane kring jävla mattelektioner. Jag var ju så duktig på matte ända till högstadiet. Ja, för jag såg att du sken upp nu när du pratade om det här. Jag var snabb i matteboken. Oh. Men däremot så tror jag har insett i efterhand att det kan varit på grund av min skolkamrat Sebastian Wikström, shout out, som var ännu bättre. Man pluggade ju ofta 2 och 2, du vet. Så du hängde på. Ja, jag tror det kan ha varit det, för sen när jag kom upp till högstadiet så tappade jag i rasande takt. Nej, ni inte gick i samma klass längre. Ja, vi gjorde det, men då fick man väl inte sitta och typ så hjälpas åt lika mycket. Det var lite mer så katederundervisning, inte man fick sitta i mellanrummet som det kallades. Alltså, så länge som Sebastian Wikström gjorde dina mattetal så var du svinbra på matte. Ja, men jag var jävligt snabb på gångertabellen, att han kunde fråga mig så 3 gånger 3, 9 och så vidare. Så här. Men han var lite bättre på att sätta in de siffrorna i kanske så någon typ av ekvation. Okej. Okay. Jag tror fan han jobbar på någon slags bank eller någonting idag. Hör av dig! He made it through. Ja, det gjorde han. Är det bra med dig, Anna-Kina? Det är jättebra med mig. Jag tänker väldigt lite på mina gamla matteböcker. Tänker inte så mycket på annat. Jo, men jag tänker ju väldigt mycket såklart på alla krämpor som är här. Det är när man ser liksom det första man ser när man kommer in här på morgonen. Man studsar in, jag var på ganska gott humör. Mm. Lyssnat på min låt, ha det gött. Liksom det första man får se är producent Carl stappla in med gubbvad. Sen så springer du på någon väldigt konstig springstil och hämtar någonting. Jag har ont i ländryggen. Vi blir inte yngre. Jag har sparat en artikel i någon amerikansk tidskrift som var så typ Why the middle-aged is the new great thing eller något som jag sa. Den ska jag läsa senare. Tröstläsa. Mm. Känner mig gammal idag. Hur är det med dig? Jo, men det är bra. Men det var ju lite chock då att jag tydligen springer som någon typ av dinosaurie. Att jag sprang med händerna fram så här, som en T-rex. Ja, som en T-rex sprang du med dem. Men jag rör sig inte i ryggen av det, eftersom som jag sa till att jag är väldigt trygg i att jag har ett grant löpsteg i grunden. Mm. Att jag kan liksom vila i det. Det är liksom så, den typen av iakttagelser och liksom raljans kring mitt löpsteg rör inte mig i ryggen. Nej, det blir ett snett leende och en liten blick under luggen och jura. Äsch. Ja, men en gräns är passerad, Ina, mellan SD och KD. Det är Babush som sagt det igår. Här gick en gräns, sa hon, på en presskonferens. Ja. Eller efter. Hon hade en presskonferens om energi och sådär. Tillsammans med Elisabeth Svantesson och flera representanter från Tidöavtalet. Men det var ingen som ville prata om det. Alla ville prata om det här bråket mellan KD och SD som utspelat sig de senaste dagarna. Frågorna hopar sig. Har Alice Teodorescu Måwe brutit mot den här visa respektklausulen i Tidöavtalet? Har hon gjort det bara genom att tala sanning? Är Jimmy Åkesson en liten känslig och skör snöflinga? Och är Ebba Busch hans mamma? Och vad finns bakom Jimmy Åkessons mikroskopiska fikonlöv? Oj! Det här är frågor som har ställts alltså. Precis, det är en del frågor som har ställts. Obegripliga frågor säkert för många. Ja. Men häng med nu. Ja, det, för mig är de det, så jag hänger med. Jag ska förklara. Det här började tidigare i veckan när KDs nya toppnamn, i helgen var det väl, på EU-vallistan då, Alice Teodorescu Måwe. Hon intervjuades i DN och började snacka om SD då. Hon fick väl frågan antagligen. Mm. Och vi vet ju sen innan då att SD har varit lite så känsliga för kritik. Eller åtminstone att de kände sig nödgade Tidöpartierna att skriva in den här klausulen i sin överenskommelse om att alla måste tala respektfullt om varandras företrädare. Var en schysst kompis klausulen. Snacka inte skit klausulen. Listen motherfuckers. Det är vi som bestämmer nu klausulen. Jag tänker att de satt där och förhandlade på Tidö slott och att Johan Persson kanske frågade det Jim Åkesson sa.
Och att Jimmy bara naturally, Johan Persson bara, då skriver vi en klausul om det. Det är ingen grej. Kärlek och respekt, klausulen. Det är väldigt obehagligt med den där låten. De är ju syskon. Va? Ja, han som säger, vad vill du ha? Yo. Och så säger hon, jag vill ha kärlek och respekt. Någon som vet hur man gör när ljuset är släckt. Det är profilen och Melinda Vrede. De är syskon. Va? Hade ingen aning om nej, det. Nej, förlåt. Ett litet sidospår. Ja. Den blev väl ändå relevant information på något sätt. Sätter ju den låten i ett annat ljus, eventuellt. Men då, det som hände då, det var att i Dagens Nyheter så pratade Alice Teodorescu Måwe. Alice TM kommer jag säga nu. Ja, för det kallade bara börsen för. Ja, så då okay. känner jag att då kan jag också göra det. Haka på. Att hon inte har något gemensamt med SD och att hon i grunden är för en fri invandring, men att verkligheten sätter stopp för det. Och några grejer hon sa. Hon sa att hon tagit illa vid sig tidigare när hon klumpats ihop med personer och politiker som är emot invandring per definition. Hon har ju varit ledarskribent och krönikör och tyckare och sådär. Så hon har väl liksom kodats åt det hållet då. Yeah. Men det känner hon inte igen sig. Hon gillar inte det. Hon tar illa vid sig av det. Och angående SD så sa hon att det inte går att förminska faktumet att SD grundades av nazister och rasister. Och att det är oerhört allvarligt. Och hon ifrågasatte då varför liksom SDs järngäng då med Åkesson, Söder, Jomshof och Karlsson gick med i ett högerextremt parti på 90-talet. Och det där kan ju låta som gammal skåpmat. Mm. Hon gjorde inget annat än att säga något uppenbart, som vår egen Arne Larsson skriver i sin text, som är läsvärd om detta, när hon påminner då om SDs historia och så vidare. Ändå blev Jimmy tokig, som Arne skriver. För det är ju en ny tid nu där man ska visa varandra kärlek och respekt inom Tidöavtalet. Och det som hände då var att Jimmy Åkesson gav sig ut på X, som man gör, och kallade Alice TM för en självgod finborgare. Oj. Mm. Det är så himla Frank Både. När de säger självgod finborgare, det känns som att jag sitter och lyssnar på en proggskiva från 70-talet. Eller P4 Göteborg på 70-talet. Eller P4 Göteborg på 70-talet, även på 90-talet för all det. Men det är länge sedan man hör den typen av formuleringar så här 2025. Ja, men faktiskt, det var ju inte... Han nämnde inte Alice Teodorescu vid namn faktiskt, men alla har tolkat det som att det var hon han riktade sig mot. Men han skrev då ordagrant att han alltid haft så ofantligt svårt för dessa självgoda finborgare och att de i sin förnämlighet uttrycker lite lagom realism men samtidigt är antingen för fina eller för ängsliga för att röra sig utanför de av det vänsterliberala etablissemanget bestämda ramarna. Mm. Lite krånglig mening. Ja, lite. Mm. Men han menar då liksom att han låter de som inte är lika fina och värdiga göra grovjobbet. Mm. Alltså SD antar jag att han syftar på dem. Eller SD-sympatisörer. Men liksom att ta de här tuffa tagen mot typ invandrare. Rasistiska tag, som kritiker kanske menar. Kanske. Ja, du vet ju hur det låter. Men att man låter andra, typ de inte lika fina SD och sådär, då krattar man ner sen och sen pekar man finger mot den obildade pöben, som Jimmy skriver, för att befästa sin egen position som lite finare då. Ynkligt, avslutar han. Så det är ändå ganska skarpa tongångar. Det är det. Och så jävla proggiga igen, måste jag säga. Det är liksom... Obildade pöben och de här grejerna. Liksom. Alltså det är verkligen, jag bara så här, har knutna nävar återuppstått och lånat ut sitt språk. Det var inte riktigt alla de orden jag brukar höra Jimmy Åkesson använda. Att de ska, just det, knutna nävar på blekingska. Ja. Vi sjunger en sång om kamrater. Ja, nej, men i alla fall, då ringde dessutom SDs presschef Oskar Cavalli-Björkman upp sin dito hos Ebba Busch då, och liksom, gjorde klart att det är en självklarhet att han sa så här, det är en självklarhet att vi reagerar på Alice insinuanta påhopp, och att han var så här, vi kallar inte till någon krismöte eller så, fast man hade brutit den här kompisklausulen. Men han kände ändå att det var orimlig nivå, och då ville han ringa och säga det. Mm. Ja. Jag vet inte vad han sa det i det här samtalet, det är jag lite nyfiken på. Men han hade i alla fall ringt upp och gjort det klart då. Men Ebba Busch, hon tyckte att det var SD som höll en orimlig nivå, kan man väl säga. För hon riktade ut då till sin partikollegas försvar. Det är inte okej, så som Jimmy uttryckte sig då, säger hon. Hon säger att Jimmy Åkesson passivt aggressivt med ett mikroskopiskt fikonlöv indirekt kallar Alice TM, där använder hon det då, för en självgod finborgare. Här kommer de här orden då med fikonlöv och... Vad tänker du när du hör det? Att han har ett mikroskopiskt fikonlöv?
Liten kuk. Förlåt för den raka... Nej, men visst. Sättet att använda orden. Det har skojats friskt om det. Eller vad skulle det annars? Ja, men alltså typ att ett fikonlöv är ju någonting man använder för att täcka någonting annat. Absolut. Så de menar väl att det är så här lite förtäckt kritik. Men det är också då att man använder ju fikonlöv i den bibliska kontexten för att täcka sitt kön. Liksom. Ja, precis. Så då har skämtet varit så här, menar hon... Och jag vill ju inte säga att jag vet mer om Bibeln än Kristdemokraternas Nej. Partiledare. Samtidigt har hon sagt att Kristdemokraterna inte har något med kristendomen att göra. Precis, så då får det öppet för tolkning för alla. Ja, men precis. Men okej. Okay. Men jag kan återkomma till det, för hon får lite frågor kring det där av Expressen. Hon menar bara att det här liksom snacket om att hon inte är beredd att göra grovjobbet, att det är jävligt magstarkt att säga när hon fått utstå dödshot för att hon banat väg för att SD ska kunna sitta i eliten vid förhandlingsbordet på Tiderslott. Nej, det är inte okej, säger de. Nej. Eftersom att, ja. Och hon säger då att Jimmy Åkessons beteende är ett snöflingebeteende. Oh. Ja, det här som, men att han är en unik och skör liten snöflinga. Ja. Och det är ju det som slängts från höger mot woke-vänstern innan. Så har det varit. Men nu slängs det från höger liksom ännu längre höger. Snöbollskriget pågår. Ja, men precis. Det är liksom den ultimata megadissen. Ja. Att det som han retat vänstern för. Nu retar man högern för det. I alla fall då, hon tonade ner lite det här Ebba Busch när Expressen var på den här presskonferensen och frågade henne om den här saken. Hon tyckte inte det var så himla hård ton mellan Nej. Dem egentligen. Hon sa att de är två vuxna personer som klarar av att ha en rak kommunikation. Även om det var just det hon kritiserade Jimmy för, att kommunikationen inte var rak. Ja. Den var ju dold bakom en mikroskopisk fikonlöv. Och passivt aggressivt. Precis, det är väl inte så rak kommunikation. Nej. Det säger inte min partnerchef. Jag har inte det. Nej, men jag ställer mig också lite tveksam till att kalla det här för passivt aggressivt. Då undrar jag lite vad aktivt aggressivt är. Ja, eller hur? Expressen var också frågande. De ställde lite frågor helt enkelt. Jag klev ut. Eller just det, jag ska på det rätt också. Ja, så här sa Ebba Busch igår angående liksom tonen. Jag klev ut och satte en gräns helt enkelt för vilken typ av kommunikation som jag tycker är okej. Okay, man ska visa alla respekt. Det har jag varit den stora förespråkaren av. Jag har stor respekt för Sverigedemokraternas företrädare. Jag var den första som satte mig ner och förhandlade med Sverigedemokraterna. Ja, det är ju den också. Att hon var ju den som satte sig på den här köttbullelunchen med Jimmy Åkesson och liksom öppnade upp den dörren. Och det var ju Jimmy som golade ner Sara Skyttedal till Ebba. Så de har ju, precis. Ja, de har någon relation där på gång. De har dansat en kärvänlig dans samtidigt som det pågår någon sorts drama mellan partierna när de säger till varann. Jag vill ha kärlek och respekt, jo. Ja. Och så vidare. Det är lite snårigt däremellan. Och Expressen frågar Ebba Busch sen vad hon menar med det här med fikonlöv. Mm. Just för att vissa har varit så. Menar du att han försöker dölja sin jättelilla snopp? Ja. Och sådär. Det är ju såklart inte det hon menar. Det fattar ju varenda en. Ja. Men, såklart, jag trodde ju aldrig det. På riktigt, Kalle. Det är du och Gunilla Brodrej på Expressen som ställt sig den frågan. Nej, men det är inte det hon menar då. Men du kallar det snöflingebeteende och fikonlöv beskriver du med. Vad betyder det här fikonlövet? Nej, men jag tycker att man behöver, har man någonting att säga så får man adressera rakt på vad det handlar om, inte göra massa konstiga omskrivningar. Ja. Ah, typ fikonspråk. Ja, precis. Kanske. Det är väl ett uttryck, ja. Ja. Okej, okay, för det var ju för sig lite passivt att han inte nämnde Alice Teodorescu Måwe. Nej, och fikonlövet är mikroskopiskt för att man ändå fattar det så lite han döljer det ändå. Okej. Ja. Ungefär så, men det är det där att språk, hon, hör du? Ja, hon har ju de här liksom bibelsk klingande liknelserna och bildspråket, och vi är ju så sekulariserat land idag, så det kan ju liksom bli lite förvirrat där, ja. Uppenbarligen liksom. Men Expressen går vidare och frågar då huruvida de håller sig till den här tidöklausulen om att visa respekt för varandra, och då säger Ebba Busch något som jag upplever att de kanske ångrar lite. Mm-hmm. Alltså själva ordvalet igen då, hur hon ofrivilligt liknar hennes och Jimmys relation vid en annan slags relation. Avslutningsvis, håller ni er båda till den här klausulen i Tidöavtalet om att man ska ha en respektfull ton mot varandra? Ja, jag satte en tydlig gräns här. Det som man får göra som mamma varje dag är att man älskar sina barn, men hit men inte längre. Jimmy Åkesson, ditt barn? Nej, men jag tror att den här pedagogiken kan man ibland behöva använda på fler områden. Mm.
Vad känner du, Ina? Jag blir ledsen. Ah. Jag blir stressad och ledsen. Fan! De ställer ju en så himla alldaglig fråga. Ah. Den utgår. Jag är också lite missunnsam mot reportern som får ett så här bra citat på en så himla standardmässig fråga. Han hugger ju snabbt där. Ja, det gör han. Är Jimmy också om ditt barn? Ja, det får man ge honom. Jag vill bara det reda ut några fakta här. Är det verkligen så? Men hon väldigt snabbt där bara, nej, känner man ju, fan, det var dumt att jag sa så då. Men hon säger ändå då att man älskar sina barn, alltså Jimmy Åkesson, i den här liknelsen, och att hon använder samma pedagogik på barn som mot Jimmy, och det kanske kan kännas lite nedsättande för Jimmy, vad vet jag. Men det är lite så weirdly. Nej, jag ska inte. Men vi hoppas att han tycker det är nedsättande. Ja, något annat hade varit beklämmande. Bråket tonas ner i alla fall, men SD verkar alltjämt triggade då, helt klart, av att någon pekar på hur deras rötter faktiskt ser ut. De slår ner som örnar mot det. Sluta prata om det, släpp det nu. Lite så tänker jag att de är. Jag tycker man, om man vill läsa mer om det här, kan man läsa just Daniel Larssons analys på gp.se om man vill förkovra sig. Han skriver bland annat om varför SD är så mån om att slå hårt just mot Alice Teodorescu-Måwe då, för att hon är en farlig utmanare för både M och SD. Och han skriver också, vilket jag kan låta avsluta det här, att han inte är säker på om Tidösamarbetet kommer att hålla i längden om det är så att helvetet bryter lös om någon andas ett ord om SDs väldokumenterade historia. Adam Bergsten, god morgon. God morgon. Hej Adam. Hallå, hej. Du är här med ett uppdrag. Ja. Det är ditt jobb. Och du ska ge ett nyhetssvep. Det ska ni få. Jag lämnar över utan vidare krusidullar. Tack, tack. Den kropp som hittades i Marks kommun under måndagskvällen är den 17-åriga flicka som sedan tidigare anmälts försvunnen, bekräftar åklagare. En jämnårig pojke har anhållits misstänkt för mord och flera polisinsatser och förhör utfördes under gårdagen. Den anhållne pojken nekar till brott enligt åklagarmyndigheten. Polisen i Tyskland har gripit två män som misstänks ha förberett ett terrordåd vid riksdagen i Stockholm. Männen ska vara anhängare till terrormilisen IS enligt tyska åklagare. Motivet uppges vara koranbränningarna som ägt rum i Sverige. Männen greps av den tyska insatsstyrkan SEK på tisdagsmorgonen i staden Gera. Enligt förbundsåklagaren Jens Rommel ska de bland annat ha planerat att med skjutvapen slå till mot poliser och civila utanför riksdagen i Stockholm. Till sist får vi passa på att önska gott persiskt nyår. Och igår firades det stort med eldfest i Frihamnen i Göteborg. Enligt GPs utsända ska Frihamnen ha varit full med människor som ville fira högtiden och traditionsenligt hoppa över små eldar för att rena sig inför det nya året. Det var mat, dans och eld såklart. Och en av de firande eldhoppande deltagarna var Meran Karimi som sammanfattade årets firande som fantastiskt. Fantastiskt. Ja, det var fyrverkerier och grejer. Det var nog en del som noterade det. Vad är detta nu då? Det är elfest. Ja, det är elfest. Då vet vi. Det är rätt mäktigt ändå. Jag har aldrig varit på elfest. Nej, varit på det. Ja, det är rätt mäktigt. Just det här med att man hoppar över eld. Ja. Jag tycker det är för lite eld generellt på svenska högtider. Vi borde inkorporera lite mer eld. Ja. Bränna lite fler saker. Det är ju på Valborg och sådär. Men jag tycker varje högtid gärna. Ja, särskilt nyår. Jag har några kompisar som jag ser på vanliga nyår. Att de eldar upp skit från året som har varit. Alltså inte typ så gamla hushållssoper, men att de tar med sig någon skit som har hänt. Symboliskt. Ja, en symbolisk grej typ. Och den här liksom rötna jävla fakturan var seg. Eller vad det nu är. Och så eldar de. Det är något med det att så här, nu börjar ett nytt år, då eldar vi upp det gamla. Jag gillar det. Där har ni något att fundera på där ute. Adam, du ska ha tack. Tack. All right, Kalle, nu ska du få lära dig hur man gör för att bli stenrik på Spotify. Äntligen. Äntligen. Man behöver inte ens vara bra på att göra musik. Vi kommer till det så småningom. Det finns ju säkert fler sätt än tre, men jag har kollat på just tre. Och det första knepet, det är ju att man ska börja med Muzak.
Muzak, just det. Hissmusik, ja. Om man så vill. Det kallas moodmusik idag, eller funktionsmusik, men det är ju det som kallades hissmusik för. Det är svalt, det är instrumentalt, det är dussinmusik. Man har på det i bakgrunden när man ska sova, plugga, dreja, vad det nu är för någonting man gör. Åka hiss. Ja. Vad det nu är för aktivitet som gör att jag vill verkligen inte ha någon musik med personlighet när jag gör detta. Om du har klickat runt lite på Spotify så har du kanske sett att det finns många sådana listor som liksom av någon anledning försöker marknadsföras in i ens flöde. Jag har en lite konstig princip att jag aldrig går in på de listorna. Nej, att inte jag heller. Vill att de ska bestämma vad jag ska lyssna på. Så är jag med. Vilket gör att jag bara lyssnar på mina gamla playlists från liksom 2010-tal tidigt. Så är det ju. Man kan byta listor med varann. Det kan man göra. Ja, jag ska skicka en jättebra lista till dig sen. Ja, som gärna. Är en trevlig musaklista som jag har satt ihop. Men annars är det så här, du vet, Peaceful Piano Stress Relief. Och det här blev en stor snackis igår när DN publicerade sitt gräv Hemlige kompositören bakom hundratals artistnamn. Och det här handlar då om Johan Rör, en före detta körsångare, kapellmästare, nu verkar jobba då med att göra moodmusik huvudsakligen. Och enligt DNs artikel så ger Johan Rör ut musik under minst 650 påhittade artistnamn. Oj, det är ju ett heltidsjobb bara att komma på det. Ja, det är ju det. Namnen. Det är ju det. Och det här... DJ Muzak, det är första. Nu har 649 kvar. Nu har 649 namn till. Och de här namnen ska ju liksom få intrycket av att det är fler artister som gör den här musiken. Precis nu innan vi gick in så kom det en ny artikel på DN där Alfons Karabuda, som är ordförande i intresseorganisationen SKAP, säger att man använder många olika falska artistnamn för att vilseleda lyssnarna. Han säger, citat, det blir ett sätt att paketera det lite snyggt med ett passande namn som känns lite coolt. Är det kinesisk musik, väljer de ett kinesiskt namn, blueslista, ett annat liksom. Det är falsk marknadsföring för att det ska passera utan att lyssnarna reagerar negativt. Precis som musiken ska det glida förbi utan att ha gjort stort intryck då. Är det inte på ett sätt också ett artistnamn? Eller är det förenklat? Jo, det kan man väl säga, men det är väldigt sällan man har just 650. Nej, det är ju sällan. Och kanske inte att kanske man har ett artistnamn som liksom omfamnar lite mer än bara typ den här låten då. Typ att det är så här, the artist formerly known as Prince, DJ Muzak, och så 600 till. Ja. Men vi ska gå igenom några av de här namnen. Vi har till exempel Bobby Rafferty. Ja. Det låter lite gött, som en lite rivig country, eller hur? Ja. Kanske någon kommunalpolitiker i Alabama som har gjort något sjukt utspel. Och henne 5 plus. Hennes låtsasverk återfinns bland annat på Spotifys egna listor Baby Sleep, Lullaby Sleep, Sleep Baby Sleep och Sweet Lullaby. Det är alltså fyra olika listor. Och det här är då pianomusik som får bebisar och alla andra antagligen också att somna. Ibland är artistnamnet lite mer passande då, för här tycker jag ändå det fanns en diskrepans. Men vi har till exempel artisten Pax Jean. Det är lite mer så här mystiskt. Och där är de ganska fantasieggande låttitlarna. Allihopa är på lätt tyvärr. Så det är ord som betyder så dröm eller sömnlöshet. Så det här är lettisk sovmusik som återfinns på listor som Peaceful Meditation, Detox eller Floating Through Space. Det är också intressant att alla artister som jag har kollat upp då från DNs granskning står som bekräftade artister på Spotify. Det gör ju att den märkningen känns lite meningslös, för Spotify måste ju veta att typ Peggy Bugs eller Brock Golding inte är riktiga artister, vilket är synd, för det här är två bra artistnamn, så jag borde vara verkliga karriärer. Det är de riktiga genierna, de som kommer på de artistnamnen. Men för de har alltså en märkning Spotify då, där de verifierar att det här är en faktisk person. Det här är en faktisk person, och jag tänker någonstans borde ändå Spotify ha tillräckligt bra artist, i alla fall. Ja, men tillräckligt bra koll för att kunna se om de här 650 kommer från samma skapare, då kanske det inte är det. Ja. Det mest inspirerande artistnamn i alla fall, det är ett av dem som DN tar upp i sin artikel, och det är Adelmar Borrego. Det är ett sånt jävla gött namn, någon god jazzgubbe från Kuba eller något sånt där. Adelmar Borrego. Jag har börjat lyssna helt mycket på Adelmar Borrego nu. Det hade man kunnat säga utan att skämmas. Eller hur? Hans tidigare grejer. Jag har lyssnat på Adelmar Borrego, men inte hans senaste. För att hans allra populäraste verk, Kalle, har nästan 250 miljoner spelningar. Och take it away, Adelmar Borrego. Jaha, ja. Det rimmar inte. Det är inte Adelmar Borrego. Nej.
Twinkle Twinkle Little Star, alltså blinka lilla stjärna där som den kallas på svenska, både med på spellistorna Baby Sleep och Lullaby Baby. Och genom alla de här då låtsasartisterna så har Johan Rör dratt ihop över 15 miljarder streamningar. Det är mer än Metallica, mer än Michael Jackson, dubbelt så mycket som ABBA. 2022 drog hans företag in 32 miljoner på pausmusik. Ja, jävlar. Men det är ju smart, då kan man ju ta såna här gamla låtar som inte har någon upphovsrätt då, antar jag. Eller man får, jag vet inte hur det funkar med att göra covers överlag. Nej, nej, vet du vad? Nej. Vet du vad? Det här är faktiskt intressant, för jag försökte kolla lite på det här, för att det här är ju ett lite deppigt ämne, tyckte jag. Det var lite tråkigt, så jag var så här. Men vad är det här? Den här blinka lilla stjärna, vad fan, vem har skrivit den här melodin? Ja. Kan vem som helst spela in den? Kan du spela in den? Ja. Och då såg jag att melodin är tydligen skriven 1761 senast. För då gavs noterna till melodin ut i en bokform, och det var en fransk samling som översatt hette ungefär en och en halv timmes nöje. Mm. Och den boken innehöll då låtar gjorda för att spelas i bakgrunden på trädgårdspartaj. Ah. Så att det här med mood music spellister fanns ju uppenbarligen på 1700-talet heller. Och antagligen så har inte han som har gett ut Blinka lilla stjärna först skrivit den från början, utan nej, det är bara att han har typ samlat ihop lite olika random grejer som folk nynnar på och gett ut dem. Så det är typ exakt samma sak som alltid har funnits. All right, vi går vidare till det andra sättet att bli svinrik på Spotify. Mm. Och det här är kanske det kändaste och som har varit uppe i nyhetsshowen också. Det är ju fejkade streams, såklart. Man lurar Spotify, man säger att man har en större publik än vad man har. Och det här är ju då ett sätt för att ta sig in på populära spellister. För när man har kommit in där, då rullar det på otroligt snabbt. Många artister som jag pratar med och som man känner sådär har sagt att det går ju typ inte att tjäna pengar på Spotify om man inte är med på spellistorna. Mm. Och det här är ju inte heller något nytt fenomen. För betalade man radio DJs lite under bordet för att liksom payola kallades det, för att man skulle få upp sin låt på listorna. Men nu är det ju streamingfarma då. Mm. Och där är det ju ett gäng bottar, eller i allra värsta fall människor som sitter och låtsas lyssnar på låtar om och om igen. Mm. Gud vad populärt, säger Spotifys algoritmer, petar upp dem till en populärare spellista. Just det. Snack om det här ju apropå Fröken Snusk och Rasmus Gossi som misstänks för detta till exempel. Men i mitten av februari kom nästa uppmärksammade fall, och det var artisten The Lightbulb i USA som fick alla sina 23 skivor nedtagna från alla streamingtjänster utan så jävla mycket som en varning först. Mm-hmm. Och det här var för att Spotify tyckte att de hade sett tecken på manipulation. Så Spotify kontaktade tjänsten som The Lightbulb använde för att distribuera sina skivor digitalt. Mm. Och då sa tjänsten så här, okej, men då plockar vi ner hela skiten. Mm-hmm. Problemet är bara att The Lightbulb hävdar att han absolut inte manipulerat några streams. Och jag måste säga att jag har lite svårt att se varför han skulle göra det, för att han, eller så här, om han skulle göra det skulle han nog göra det lite snyggare, för han är liksom känd för att vara typ datanörd, AI-specialist, prata om såna här grejer mycket på YouTube. Så jag tror han hade kunnat göra det utan att bli påkommen. Mm. Så att det finns liksom lite en risk här som många är oroliga för nu. Kan jag bara anmäla någon och säga så här, jag tror det är fejkade streams, och så försvinner all den personens musik. Mm. Så det är ett litet varningens finger när man ska köpa streams. Men just nu kommer vi till det tredje sättet, Kalle, och blir rik på Spotify. Och det här är det bästa. För här behöver man inte ha någon talang inom musik. Man behöver inte det för att tjäna pengar på Spotify. Man kan bara köpa en annan artists låtar. Ja, katalogen. Jättesmart. Som Michael Jackson. I måndags kom det en text i New York Times av det här, om det här, skriven av Mark Hogan. Han är journalist och musikkritiker. Och han berättar att det nya, det hetaste för riskkapitalisterna just nu, det är att köpa upp artisternas hela kataloger, allt de har släppt, och sen göra pengar på nya smarta sätt. Mm. Och ett exempel som han ger i sin krönika är ju den här då, gamla 80-talsdängan. Värd varje krona. Värd varje krona. I Wanna Dance With Somebody med Whitney Houston. Fortfarande god. Köptes upp av riskkapitalfirman Primary Wave 2022. Och i samma veva släpptes en film om Whitney. Och vad hette den? Jo,
I wanna dance with somebody. Och det gjorde att låten blev aktuell igen på streamingtjänsterna. Primary Wave tjänar en massa pengar. Mm-hmm. Och så här har hänt med flera lite äldre låtar. Ja. Typ Katy Perry's Firework, Justin Timberlake's Can't Stop the Feeling, Bruce Springsteen's Born to Run. Och när de här liksom företagen köper upp en artists låtskatt, då hittar de liksom nya sätt. Mm. Så här, hur kan vi tjäna pengar på den här låten tror igen? Tror du de betalar typ så här stora TikTokare? Kan inte du använda den här låten vi äger nu till ett jätteroligt klipp och så blir den viral? 100%. Alltså det görs en massa olika grejer. Man säljer den kanske till reklambranschen för att få ett nytt uppsving. Man kanske slänger ihop en hologramturné med någon gammal död artist. Man kanske låter en ny artist spela in en version. Ett exempel på det är Nicki Minaj Super Freaky Girl, som är en version av Rick James låt från 1981 Super Freak. Ja, det här är ju någonting som många känner igen, men just det här att typ, det kanske inte alltid är ett konstnärligt beslut som ligger bakom att man väljer säga, men jag samplar den här låten, utan det kan vara den har precis bytt ägare på marknaden, plötsligt kändes det rätt att sampla den låten. Så gammal skåpmat dammas av, det gör väl inget, kanske någon säger, det är väl kul att de gamla godingarna blir populära igen. Men problemet är att för mindre okända artister, framtidens Whitney Houstons, så blir det rätt tufft. Liksom. Ja. För när algoritmerna då gagnar en massa låtsasartister och artister med riskkapitalmiljoner i ryggen, så är det rätt svårt att komma fram på streamingtjänsterna om man inte manipulerar sina streams då kanske. Och sen i höstas annonserade Spotify också en ändring i sina utbetalningsregler. Alltså nu måste man för att få ut royalties alls ha en låt som har spelats minst 1000 gånger de senaste 12 månaderna. Mm-hmm. Så det kanske inte är så himla konstigt att det är hårdare fight om streamsen än någonsin. Men jag tänker i alla fall så här, det är ett lite deppigt musikklimat, men det kan alltid bli värre. Mm-hmm. Så jag unnar de här moodmusikartisterna att dra in så jävla mycket cash som de bara kan, för om 2 år kommer de ju ändå vara utbytta mot AI allihopa. Ja, nu får vi besök om en liten stund här i studion. Han spelar på Pustervik ikväll, han syns i radio, i tv, i tidningar, på sociala medier, överallt. Oskar Zia talar jag om, alla vet vem det är. Det ska bli väldigt kul att ta emot honom här om en liten stund.
Nu är det dags, äntligen är dagens gäst här. Det är redan jätteroligt. Han är ute på turné och ikväll spelar han på Pustervik här i stan. Han är känd från radio, tv och scenen då självklart. Välkommen hit, Oskar Sia. Tack. God morgon. God morgon. Hej Oskar. Hej. Vi pratade precis innan du kom in här om DNs stora artikel om det här med streams på Spotify och att Johan Rör. Han har körat bakom mig. Han har körat bakom dig. I Melodifestivalen för 90 000 år sedan. Oj. Alltså 2014. Det är helt sjukt. Och nu har han då alltså 70 miljoner läste jag. Ja, precis. Mer stream. Du har fått så mycket streams än som ABBA. Ja, det betyder att han har fler streams än dig också då. Ja, absolut. Ändå, det är också så kul att det, jag läser ofta att folk jämför liksom, det är dubbelt så mycket streams som ABBA. Ja. Men är de liksom, ligger de i toppen på streaming alltså listan undrar jag. Nej, det kan inte. Det är rimligt att bara så. Dubbelt så mycket streams som Sara Larsson. Ja. Ja. Men då kanske det inte, nej precis, man får väl ta, alltså relationen är liksom kändast med minst streams. Ja, just det. Så det är att man får ta något som är jättekända men det blir dubbelt så mycket. Kanske det, är det så man får jobba. Eller så är det att DM vill liksom, de vill välja vilka de ska uppröra. Ja, så alltså, är det vilken nog målgrupp de ska röra om. Men okej, 15 miljarder streamningar är det då Johan Rör har. Jag fattar inte problemet. Okay. Jag har sett att det var någon artistkollega igår som la upp så. Fy fan, det här är äckligt. Jag förstår inte. Men det kanske är något jag har missat. Alltså för han har väl bara gjort lite så typ hissmusik. Ja, men precis. Men tror du inte att, eller jag tror att om jag tänker vad jag tycker är irriterande med eller lite upprörande med det, så är det väl att det är 650 olika artistnamn. Man känner sig lite lurad. Det är typ som när man köper så här, vet. Ja, här är polkagrisen från lilla hembageriet och så är det någon tant på, så vänder man på det så är det som Made in China. Man bara nej, jag trodde jag stöttade en småländsk tant. Typ så. Och så kanske man köper typ så, åh Bobby Rafferty. Ja. Typ fan vad nice, jag älskar låta med Bobby Rafferty. Men det är så, och så är det liksom, så är det Oskar Sias gamla kör. Exakt. Det vill jag liksom att det ska stå i så fall. Men jag har inte, är det att folk bara inte förstår att det här, ingen har ju lyssnat på den här musiken aktivt som en artist. Alltså ingen har ju sökt upp det, utan det här, han har ju bara gjort musik. Det är ju jättemånga som gör den här typen av musik. Men det spelas i affärer och sånt där. När det bara läggs in. Spotify har ju såna här algoritmlistor och såna här liksom så dinner chill, sexy time kanske de har. Folk spelar när de har sex alltså. Exakt. Och då har han ju det bara vanliga upplägget. Han har gjort samlag musik som Spotifys algoritmer då har varit så blivit helt kåta på. Ja. Och så har de, han har väl lyckats knäcka koden. Ja, jo. Men jag, det är sant, det är ju inte som att man aktivt lyssnar på det. Vi pratar om ett av hans lite bättre namn då, som är Aldemar Borrega, som han kör då. Och det är ett jävla bra namn. Och jag bara tänker typ, så har det varit så jävla sekt att sitta på en restaurang eller en krog med några polare och vara så typ, fan har du hört Aldemar Borregas nyaste? Men som du ser det då, så är inte det ett problem, för man kommer aldrig notera att det är Aldemar Borrega. Nej, det är det jag tänker. Man kan också välja att vända på det och tänka att man kan unna honom detta om man nu har havat på och körat bakom mig. När jag har sjungit någon Fredrik Kempe-låt i Melodifestivalen och nu plötsligt så har han liksom 70 miljoner, vad är det? Han omsatte 70 miljoner och sånt i sitt bolag. 32 miljoner drog hans företag in 2022 då. Ja, precis. Ja, okej, det var ganska långt ifrån 70. Men jag läste 70 någonstans. Ja, det är någonting med 70 säkert. Men vi säger 32 miljoner, inte Kattpiss heller. Nej. Kul för honom att han bara varit så, kan med vänster handen plinka på lite på pianot. Ja, precis. Jag vet inte om det finns någon liksom under liggande kritik mot Spotify i det. Jo, är det det som jo, är att de är såhär, vi är bra för typ små artister, men så visar det sig att de här små artisterna är en enda person som... Men har inte Spotify gjort det ganska tydligt att de inte är, alltså att de inte bryr sig om små artister? Eller jag tänker, var det inte någon sån grej att det var så, ni som är 1% som streamar allra minst, ni ska inte, ni får ingenting. Nej, men precis. Om man har under 1000 lyssnare per år, då får man ingenting längre. Nej. Men det är väl det som talar ändå mot. Jo, man kan tycka att det är svart på vitt, men man kan ha den här bilden ändå av att så här, men fan, det borde kunna gå och komma fram, att det inte borde bara vara och hamna på Spotifys listor hela tiden. Nej, musik är ju inte ett rättvist yrke. Men Oskar, det lite så här seriöst då, att du är ju en artist som gör musik och liksom ska slå dig fram i den här världen, man vill att folk ska lyssna, men att man samtidigt ändå är i, det har väl alltid varit så att man behöver ett skivbolag och man behöver liksom PR och sådär, men ändå de här spellistorna som är, det har man ju förstått
förstått att det är så jävla viktigt ja. Även för folk som inte är typ påhittade artister att komma med på dem. Absolut. Hur går dina tankar kring det? Alltså känner du så här, fan jag måste in på den här... Nej men jag vet inte, typ som allt när det gäller musik, eller det har jag väl fått lära mig väldigt tidigt att här, det är, i en viss period så är det en typ av artist som alla har bestämt sig för. Mm. Att det här är det vi älskar och det här är det vi hyllar. Mm. Och då gör alla det, alla medier, alla radiokanaler, alla Spotifys. Mm. Och då är det det som liksom premieras. Och sen en dag är det en själv. Alltså mm. så det går liksom inte heller att nej. Basha på det. Men för att så förut var det bara människor som bestämde så här, fan vad grym Robert ja. Aldemara är typ. Han är svinmäktig, vi ska hypa skiten i honom och nu är det algoritmer. Men, ja, men det är ändå samma... Det finns ju aktiv, det finns ju fysiska personer som inte är algoritmer som också, som också bestämmer. Idag, ja. som bestämmer saker. Mm. Men jag vet inte om det, hur det var, alltså om det var bättre förr. Nej. Alltså om det fanns plats för fler artister då. Mm. Om scenerna, alltså om det fanns fler scener. Jag tänker idag med liksom streams och typ sociala medier och så, att man liksom, det blir typ en tajtare i vårt lilla land åtminstone. Mm. Det finns ju kanske inte så jävla mycket plats. Nej. Eller nej. Jag vet inte, det där är svårt. Det är svårt, ja. Men kan det vara svårt att navigera i det där? Jag menar, du liksom slog igenom när du var 15-16 år. Mm. Jag liksom. Sålde ju alltså skivor. Ja. Det gjorde du då? Ja, alltså när jag släppte min första platta 2013, då låg jag trea på fysiska albumlistan. Släpper du album fysiskt nu ens? Nej. Gör folk det? Man gör nej. Typ inte. Jag tror min mamma får ha fyra lådor hemma med min skiva som heter I Don't Know How To Dance i källaren. Mm. Det var helt sjukt. Jag tittade på de klippen igår när du är med i... du kanske inte älskar att prata om den gamla tiden, men det är så jävla... Alltså de hyllningarna du får där när du är 15 år av den här juryn. Ja, det är helt sjukt. De säger ju liksom att det här är internationell karisma och så här, du är ju skitgrym i den och du är du men fortfarande. Men det är så bra. Ja. Men man tänker när du, att du är så ung och de säger så här bara, du kommer bli det största vi nej, har men det är bara, i det här landet. Och det, liksom. Ja, alltså, ja. Det är också så sjukt... För de sa ju, alltså jag träffade Orup på han typ är med en, i ja, han är juryn. Jag träffade honom och han ställde sig upp och var verkligen så, wow. Och så träffade jag honom på en inspelning för typ 2 år sedan. Och så sträckte jag fram halsen och jag bara, är halsen? Sträckte fram halsen, strypar. Så sträckte jag fram handen och bara, hej Oscar, vi sågs i X-Factor och tävlade där. Han bara, nej det har jag, ja det minns inte jag. Åh oh, nej! Alltså, och då var det väl, tänk så många, det är ju så med de här tv-programmen. Mm. Att det är så många unga som går in och så säger de så mycket för tvns skull. Och sen så händer det ju ingenting. Nej. Det är ju fruktansvärt. Drömmar är livsfarligt. Man ska inte ha det. Nej. Nej. Och det har man ju verkligen när man är 15 också. Och det är så himla lite som kan avgöra att det gör så att man känner typ, nej nu är jag på gång. Vad jag vet. Åh, ont i magen. Men nu är du lite på, men jag funderar, just det var det jag skulle komma till egentligen. Men just det där att du ändå har varit med sen du var så ung då liksom i musikbranschen. Och att man vet att trenderna svänger och nu är det som gäller sådär. Kan det vara svårt att liksom stå stark i vad man själv vill göra för musik? Eller att man liksom svänger åt det som är trendigt såhär. Hur förhåller du dig till det? Det finns en jättestor risk hela tiden att man gör det. Och jag tycker det är väldigt svårt att... jag tycker det är svårt att liksom... Alltså som nu när jag håller på med en skiva till så är den perioden så himla lång. Mm. Och så tänker jag också att det är när man så skriver en bok eller kanske gör en podd eller vad det nu kan vara. Mm. När man håller på med någonting väldigt länge innan det hinner se dagens ljus så ändrar man sig 1000 gånger för att man också... Man ser ju för att man hela tiden påverkas av olika saker runt omkring, alltså trender. Men det är ju så kort. Alltså ett tag... När TikTok kom och alla artister skulle vara så, du, det här, nu ska du bara göra musik som funkar på TikTok för det är det som sen liksom konverteras över till streams och topplistor. 1,5 minuter lång ska de vara. Ja, exakt. Och det funkade liksom i ett halvår och sen så är det inte så länge. Alltså så någonstans så är det ändå skönt att kvalitet alltid premieras i slutändan. För det blir jävligt öppet om man typ sa, ja men det kanske man ska göra så här country-skiva. För när jag ändå läst i riktig papperstidning att country är inne och så kommer man 2026 och då... Nej, men jag, när Beyoncé släppte sin så country-låt nu, alltså det, jag hörde ju mig själv gå till studion och efter bara, vad tror ni om en country-låt? Och min producent var så, nej men nu måste du sluta vara en tönt. Jag bara, jo, ja, absolut. Kastade ut en jättestor cowboyhatten du har med dig genom fönstret. Men du, nu är du ju ute på turné, du ska spela på Pustervik ikväll. Du ska ju själv på insta att det liksom känns som en av de
feta, eller den fetaste spelningen på hela turnén tror jag läste. Alltså har jag sagt det? Ja, jag tror det. Alltså, jag vet ju inte det. Men Göteborg, alltså det har alltid varit väldigt bra att spela i Göteborg. Ja. Men sen har jag aldrig kört på Stora Pustervik. Nej. Så det känns fruktansvärt jobbigt. Men också väldigt kul. Ja. Alltså det kommer bli väldigt kul. Ulf Kristersson körde ju där nyligen. Ja just det. Jag bara, vet du vad jag tänkte? Vem? Är det en av de här 750 personerna? Ja, det är Johan Röhrs artist. Är det han? Just det, av hans aning. Ja. Det visar sig att det som finns inte. Det är alltså bara han, Johan Röhrs alias som han har sett ut och anställt. Nej, Oskar Sia, gamla körsångare. Ja. Men är det nice att vara ute på den här? Du har med dig ett ganska stort band. Ja, de är inte jättestora. De är tre personer. Okay. De är väldigt stora i det fysiska. Ah, bajtiga liksom. De är bajtiga. Ja, de ser också exakt likadana ut. Jag tänkte det för att min stylist sa det när för min original keyboardist och kapellmästare, han ska få barn och är nu ledig och har satt in vikarie med en kille som jag älskar som jag spelat jättemycket med. Uh-huh. Och då sa han min stylist, men de ser ju exakt likadana ut. För hade han också den här 90-tals mittbenan och lite för lång page. Är det lite så Max Martin? Uh-huh. Alltså hela det Cheiron-gänget har ju den. Svenska producentfrisyren. Uh-huh. De ser likadana ut. Med alla tre som du är med nu. Oj, vad svårt. Hur har stylisten löst det? Det måste man ändå lösa. Nej, ja, men de är otroligt väldigt starka personligheter. Ah. Jag försöker varje gång vara så, nu är det jag som är chef och jag bestämmer vad ni ska ha på er och hur ni ska se ut. Ah. Nej, säger de. Ja, ah, det gör de. Mm. Men det är bra tycker jag. Mm. Men de är jävligt gulliga, väldigt stökiga. Eller inte, de är inte väldigt stökiga, men det är som, jag är väl kanske lugnast i gänget. Aha, så när du går av scen och de sitter backstage är det så bara, nu kör vi! Ja, alltså för på premiären i Uppsala förra veckan, då liksom införde de att så, vi måste shotta tequila innan. Och jag var så, jag kan knappt stå redan nu. Men det är väldigt kul att vara ute på turné. Alltså det är ju en oerhört märklig sak. Tycker jag. Alltså det är något som jag aldrig blir van vid att stå på en scen. Och liksom ha så att folk tittar på en och att man ska vara, att man ska underhålla dem. Det känns ju som det borde vara motsatsen när man ser dig på en scen och i radiostudio och tv-studio. Att jag tänker mig att liksom fördomen om dig är att du är jättebekväm med det. Ja, men jag är bekväm med det. Jag tycker det är väldigt kul. Men det ibland slår det mig. Mm. Alltså, hur onormalt. Ja, det här är en oerhört konstig överenskommelse. Ni har betalt för att titta på mig. Ja. Men gör man det så får man en jävla bra show. Mm. Så att det är ändå värt pengarna skulle jag säga. Ja. Men det var ju den här SVT-dokumentären om dig ju. Just det. Som gick nyligen. Nu tappar jag namnet Bluffen. På den. Bluffen, ja. Precis, det var om det här liksom imposter syndrom som liksom säkert många kan känna igen sig i. Att man känner så här bara, fan, kan jag det här egentligen? Ja. Kommer någon bara avslöja mig och liksom kejsarens nya kläder och allt det där. Efter den dokumentären, känner du liksom att så här, har du gått vidare från det? Känner du fortfarande de tankarna nu när du är på turné eller liksom? Men det är som att allt så kommer allting lite för tidigt. Alltså det är som när jag skriver musik så skriver jag den alldeles för tidigt innan jag ens har liksom hunnit bearbeta klart eventuellt det jag skriver om. Mm. Eller hänga ut något ex alldeles för tidigt innan vi har kommit överens om. Innan ni har gjort slut. Nej, exakt. Berätta på honom. Jag var otrogen. Du får höra det i min nästa singel nästa fredag. Men jag tror att jag är väl, det släpper väl aldrig riktigt. Alltså det är någonting bara som sitter i min hjärna. Men jag jobbar hårt med att liksom bli av med de känslorna. Mm. Men det är också, ska man bli av med dem? Alltså jag tror också att det är bra att liksom ha någonting som liksom gnager lite. Du hade kunnat bli en fruktansvärd människa kanske. Jag tror det. Mm. Jag tror absolut att det finns stor risk för att jag hade blivit det. Mm. Ja, det kan ju vara en drivkraft lite grann också sådär att... jag vet inte. Jo, men jag tror att ångest kan vara jättestor drivkraft. Ja. Det är väl jättebra att man känner så här, men jag är ju bara en fake och alla kommer se igenom mig om jag dricker den här tredje tequilan innan jag går upp på scen. Ja. Så jag gör nog inte det, för jag vill inte avslöja mig. Det är väl ett jättebra insikt, tänker jag. Och jättebra tumregel. Mm. Men typ den här nya skivan då, Heartbreak Millionaire. Mm. Tycker du inte om att prata om din skiva? Jo, jag älskar det. Vet du vad jag gillar? Jag har inte gillat titeln. Nej, känner du så? Jag vet inte varför jag... Jag tycker om den. Men jag bara bestämde mig för den. Så var jag en period där jag var så...
Ja, nej, nu ska jag bestämma mig för min magkänsla här. Det är, så nu ska jag gå på den. Det är klädsamt att du är, har sånt självtvivel och sånt hela tiden. Du känns ju som ödmjuk och så. Men du, jag känner att du behöver inte skämmas för det. Nej, men jag skäms inte för det. Det är lite, alltså det är, ja. När du liksom, när jag sitter i en radiointervju här plötsligt med någonting som jag har klottat på ett papper. Just det. Att det har varit så. Det, vad, nu är det ett verk. Vad strök du innan du skrev Heartbreak Millionaire på det där pappret? Alltså, oj. Det var så jävla Heartbreak Millionaire. Nej, det vet jag inte. Men det var också att när jag skrev det så tyckte jag att det var så himla tydligt. Jag bara, alla fattar väl vad det här är? Och så, här. Och så sa min agent bara, men vad är det du menar? Vad betyder det? Jag bara, vad är det du inte fattar? Är det att du har fått så många heartbreaks? Nej, så att precis. Det är det som blir missförståndet då. Mm. Nej, utan min tanke är att det liksom är... Eller är du miljonär på riktigt i kronor och öron? Exakt. Ja. Det var det jag ville få fram. Det var bara att jag inte ville säga att jag var så pengamiljardär. Miljonär. Dollarmiljonär. Ja. Du är ute med din nya skiva dollarmiljonär. Det är så. Vad är Petter Stordalens artistprojekt? Ja, just det. Som också Johan Röhre gör. Nej, men jag... Alltså, jag strök hur mycket som är. Men jag tänker att det liksom är bara motsatserna. Heartbreak, miljonär, det är något negativt, något positivt. Mm. Och det är liksom det lite skivan är. Mm. Och det är också det liksom... Den här skivan är väldigt skriven för live. Alltså det är en otroligt så klubbig och elektronisk platta. Mm. Och det är också, det är det väldigt mycket live också. Det är väldigt, det är en, kommer man på showen så blir det jävligt fest. Mm. Mycket fest. Det känns kul att vara ute med den. Du har haft typ tre spelningar på turnén. Två. Uppsala och Stockholm. Mm. Just det. Också så konstigt, för att jag tycker att jag sa det med bokning, så jag bara, men känns inte det som att Uppsala är Stockholm? Ja, för liksom, du har ju fortfarande kunnat åka kommunalt till alla spelningar. Ja, det jag gjorde, jag åkte pendeltåget dit. Med det här. Jag tog bussen hit. Med tre stupfulla mittbenen. De var fulla sedan i morse. Ja. Men så skulle du till Tranås också. Ja, jag vet. Det har typ lyft som en grej för Tranås kommun. Det var en Tranås tidning själva var typ så här, därför kommer Oskar Sia hit. Ja, det var så roligt. Livet. Jag pratade med, jag hade en intervju då, att de sa, men varför har du valt Tranås? Jag bara, ett, inte jag som är två, vadå, det är jättemysigt väl? Ja. Det är ju utsålt, det hade man kanske kunnat. Men de har någon cool lokal där typ. Jag hävdar, jag trodde att det var för att Linnea Henriksson typ var ute på någon sån här, hon var ute på en turné där man fick skicka in förslag på vad hon skulle spela. Aha. Och då hörde Tranås av sig och sa, vi har ett ställe här. Ja. Och sen har det blivit coolt, men jag frågade Linnea och hon var inte helt med på att det var så det var. Så att jag vet inte riktigt, jag är oerhört pepp över Tranås. Jag är lite osäker på det. Alltså, är det Småland? Jag googlade igår. Ja, det är norra Småland. På gränsen till Östergötland. Men just det är ändå Småland. Säg en stad i Östergötland då. Norrköping. Just det. Motala. Jaha, är det? Fast Norrköping är känns som att du kunde pågå. Ja, har du varit med på spåret? Nej, det har jag inte. Nej, men jag ser din ögon att det är på gång. Gud vad spännande, jag har varit det var roligt. Jag har varit nära ja. Har du varit nära med Ina, men sen så kom alltid Hanna Hellqvist i vägen? Nej, men jag har varit nära med en annan känd göteborgare. Nej, som sant. Har varit med. Håkan Lässam. Vad sa du? Håkan Hellström. Nej för fan, han ska aldrig med. Men du, alla, man, tänker man 5 sekunder så vet man vem det är. Ja. Skitsamma, hade jag kunnat vara med på spåret? Ja, det kunde du väl. Varför hur länge får jag köra att prata på här? Alltså, kommer här ni skicka ut mig snart? Nej, du får prata på jättelänge. Mm. Men för jag tänker, men det är dags att runda av. Är du sugen på att vara med på spåret? Eller jag menar så här. Nej, det här vill jag fråga egentligen. Nu är du ute på turné. Det är jättekul. Du har släppt din skiva och allting. Så här. Du har gjort Musikhjälpen. Du har varit i P3. Mm. Är du liksom så här lite färdig med Sveriges Radio nu för ett tag? Jag menar så här, att du liksom ska balansera det här att vara programledare och en artist. Jag menar, det är väl ändå någon sorts ja, men lite så. Alltså, framförallt tidsmässigt är det något balanserande. Men jag tycker att det är väldigt kul. Jag har aldrig tänkt på vad det är jag är. Nej. Alltså liksom att jag... Just det, var det kanske mer andra som gör det. Jag tror det. Folk verkar helt besatta av att liksom placera in mig i ett fack. Mm. Alltså, vad är du? Jag tänkte på det när jag släppte min skiva, så var väldigt många recensioner och så. Vad är Oskar Sia? Det har vi undrat väldigt länge. Mm. Vet du vad jag tror det kan vara också? Att inför att du kommer till ett program så sitter alla så researchers och programledare så googlar de artiklar. Så här, bara, vad har han pratat om innan? Och då har du typ pratat om det för att du har fått frågor om det. Och då blir det en sån självuppfyllande profet. Liksom att det blir typ som
en... Human Centipede. Ja, exakt. Kommer ni ihåg den filmen? Åh, herregud. Ja, men så du själv tycker inte det är en sån liksom, stor grej att du liksom brottas mellan vilket ben du ska stå på där? Nej, alltså, det är, för mig är det bara väldigt mycket... alltså det blev väldigt mycket programlederi både i Petra och TV med Melodifestivalen och Musikhjälpen och så under pandemin helt naturligt. Just så att det liksom, så, alla... alla jobb försvann och jag typ var ganska trött och hade typ gjort slut med mitt skivbolag, visste inte vad jag skulle göra riktigt, och sen så kom det andra jobb och så var jag så, okej, det är nu when God closes a window, he opens another one, och då hängde jag på det och sen bara tog det ganska mycket mer tid än vad jag tänkte, vilket är naturligt, för leder du Sveriges största TV-program så blir det en del uppmärksamhet. Ja. Så det var väl en stund där jag liksom fick avväga lite vad det var jag skulle göra, för att det kom väldigt mycket jobbförfrågningar i den svängen. Jag tänker det, för du är ju väldigt duktig på att vara programledare. Ja, tack. Ja, nej, men verkligen. Och var det svårt att säga nej då? Vad sa du nej till? Vad var det ballaste du sa nej till? Ja, men det kan jag inte säga. Nej, men det var svårt, men nu det känns väldigt skönt, för att jag tror att jag hade ångrat mig väldigt mycket om jag inte liksom satsade på det som jag faktiskt älskar, och så någonstans så var det ändå, och där är ändå musiken i en särställning gentemot andra. Ja, det är, för det finns ingenting som slår den liksom kicken av att stå på en scen och sjunga musik inför en publik. Alltså att göra TV är väldigt kul, men det är också väldigt lätt. Eller alltså, det är kanske inte, förlåt, det låter konstigt, men det är väldigt lätt utifrån att så här, det är inte, jag vet inte, det är liksom inte, man lägger inte sitt hjärta på bordet. Nej, just det. Det är på, och det är väl det som jag älskar. Jag tror att hade jag gjort TV så hade jag nog varit jävligt stökig och typ krökat och festat alldeles för mycket, för att jag hade inte fått utlopp för liksom all den här misären som finns här inne. Men det ska du få ikväll på Pustervik, ja, när du spelar där. Och ska du avslutningsvis också hinna med att gå till Bar La Lune? Vad är det för något? Du vet inte det? Ja, men bra, vi har en liten sån spaning om att alla som kommer från Stockholm går till den restaurangen bara för att typ Edvin Törnblom var där en gång. Aha. Men då vet du att du inte ska dit. Nej, då vill jag absolut inte. Och ska jag säga, många tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Det var helt underbart. Lycka till ikväll. Ja, ni är så välkomna när vi vill komma.
Ja visst, nyhetsshowen, vi liksom hämtar oss här lite efter att ha intervjuat Oscar Sia. Det är ju så, han är ju väldigt rolig ju. Så är det. Mm, så vi hämtar andan lite grann. Men nu har vi gjort det, så nu går vi vidare i programmet med fler nyheter. Hänger du mycket på Blocket, Tina? Nej, jag gör inte det. Jag har ju kompisar som gör det. Mm. Specifikt då Hanna Hellqvist, eftersom att vi pratar om henne. Och hon vet exakt vad jag vill ha. Så när hon hittar någonting jag vill ha så får jag en jättesmidigt en Blocket-länk. Ja, vad bra. Ja, den här vill ju du ha. Ja, det vill jag ju faktiskt. Och så kan jag köpa den då. Snillrikt upplägg. Jättebra upplägg, ja. Men själv är jag inte där. Nej, det finns ju andra ställen också. Men nu ligger det ut en intressant annons på Blocket då, som jag vill tipsa om. Nämligen en bro från Sahlgrenska sjukhuset. Oh, japp, okay. Om du eller någon lyssnare har 1,8 miljoner över då, så kan man slå till, avhämtas enligt överenskommelse. Nej, det är alltid det som är problemet. Ja, därför kan vi kanske lägga på någon miljon till egentligen. Men det är så att en av Göteborgs märkligaste utförsäljningar har inletts, läser jag på gp.se, där inventarier och hela byggnader alltså kommer att säljas av från Sahlgrenska. Åh jävlar! Ja, det är ju lite knäppt ändå. Det är svinkonstigt. Ja. Jag tror jag vet, eller jag tänker, det är bara en bro jag kan tänka att det är. Ja, men det är en sån bro som är i luften, håller jag på att säga. Ja, det är ganska vanligt. En glasbro som går mellan två byggnader. Precis, den går mellan två avdelningar på Sahlgrenska, och det verkar inte vara den där hörselgången då, som en tydligen heter. Tror inte Carl. Skitsamma. Nej. Det är i alla fall en bro mellan två avdelningar. Och den och en hel del annat då säljs av nu när man ska riva något som heter Per Dubbshuset. Okay. Klassiska Per Dubbshuset enligt vissa. Men det är en gammal byggnad från slutet av 1800-talet som ligger där uppe på berget vid Sahlgrenska. Och det är en hel del vi kommer lägga ut kommande veckan. Sen är det först i hösten, kanske till årsskiftet, som man kommer få tillgång till sakerna, säger Per Håkansson, som är återbrukskonsult på Dacke Consulting. Aha. Som på något sätt är inblandade i detta. Jag vet inte exakt hur, men det är han som uttalar sig i alla fall. Han säger att man har ganska höga ambitioner om återbruk. Och det får man väl säga då. Ja, det får man verkligen säga. Om man vill återbruka den här bron. Det känns så himla mycket som att man behöver en bro i en viss längd. Jag är mycket så då att jag kanske, men jag köper en soffa och så kollar jag på den. Jag mäter ju inte, utan jag kollar så fan, nej, soffa, den kommer säkert få plats. Mm. Jag tror liksom att min viljekraft ska göra att saker får plats där jag vill ha dem. Ja. Och så är det ibland, men så är det inte alltid. Men det känns så här sjukt, alltså jag vill inte negga på det här projektet, men typ att någon skulle behöva en bro i exakt den längden. Ja, men precis, att Mölndals kommun köper den och lägger den över Mölndals, som bara, men den här är ju alldeles för kort. Ja, exakt. Det här kommer ju inte gå. Nej, precis. Nej, men jag vet inte, man kanske kan använda sakerna som finns i bron, man kanske kan stycka upp den. Ja. Jag vet inte, men förutom den här bron då så finns det saker som spiraltrappor, en glasentré och en lanternin, det fick jag googla. Vad är det? Om det uttalas lanternin, det är alltså ett sånt här glastak som man har över en klassisk ljusgård. Oj. Du vet, det finns ju på sjukhus och skolor och sådär, sådana byggnader kan ha det. Så det kan man köpa också, men framför allt den här bron. Då säger Per Håkansson, här måste man titta på hur i hela friden man får ner den och vad är det man får ner i säljbart återbruksskick. Det måste man verkligen titta på. Ja, det måste, ja. Det blir ju knepigt om det är liksom någon privatperson som bara köper den och typ inte har en plan för det. Ja, precis. Man kan ju typ bara lägga den någonstans. Liksom. Jag pratade med en kille som har en second hand-affär på Mariaplan häromdagen, som hade sålt ett skåp, coincidentally enough, till just Hanna Hellqvist som han skulle transportera. Och då var han så här, ja, det är jätteroligt när man säljer de här skåpen, men vet du vad det tråkiga är? Det är alltid jag som får leverera den. Ja. Alltså man köper liksom, man kan lätt hamna i det här läget att man är så här, jag kände direkt när jag hörde att bron var till salu, fan vad fett ändå. Kanske ändå kan liksom passa fint i mellan vardagsrummet och Red Lion. Ja, kanske. Eller någon annan ställe. Precis, men sen inser man ju kanske att ja, det här, man är ju en hoarder. Många är ju det. Ja, precis. Men frågan är då hur man hoardar en sån här bro. Idag är det så att om man river någonting så jobbar man inte med stora klassiska järnkulor som dundrar in i huset, utan man nedmonterar, säger den här Per Håkansson då. Men broannonsen ligger i alla fall ute. Sen får man väl se hur det går att få ner den och vem som
köper den och så. Det är två personer som har klickat i intresserade på Blocket. Men vet du hur många som kommer komma och titta? Det är det som är problemet. Ja, just det. Det här för att titta på bron. Ja, då är jag traumakirurg. Då får jag skicka dig vidare till informationsavdelningen. Jonas Nordin på Sahlgrenska, han säger att man inte säljer av de här grejerna för att tjäna pengar främst, utan det är just för att man vill återbruka. Men då frågar vår reporter Theo Christiansson om chanserna för att få sålt bron. Han ber den här Jonas Nordin att gradera möjligheten på en skala 1-10. Hur stor chans är det att ni får sålt det? Just det. Så säger han så här: jag tänker att folk måste förstå värdet, för om de förstår värdet skulle jag säga en 7. Vi måste sikta högt. Så det kanske är en smart affär att man monterar ner bron och säljer delarna. Jag vet inte. Det måste ju nästan vara något sånt det handlar om. Ja, men det måste väl det. Ja. Annonsen är ute i alla fall. Det är bara att gå in. Ja du, det har snackats länge men nu har inspelningen börjat. Den stora biopicen om Bob Dylan. Jag hade ingen aning om att den skulle komma faktiskt. Like a Complete Unknown heter den. Den har precis börjat spelas in. Det kanske inte är så här, jag har läst på lite, det är inte kanske hela, det är inte hela hans liv det ska handla om. Nej. Utan det ska handla om när han liksom som 19-åring lyftar fattig för att få träffa Woody Guthrie på sjukhuset. Mm. Något i den här stilen då. Målgrupp, Kalle Berg. Mm. Men vem fan ska spela Dylan? Vi återkommer till det. Mm. Låt oss bara först säga några andra exempel för att förstå hur jävla svårt det här med att casta folk till biopics är. Mm. Det är det verkligen. Några riktigt dåliga exempel är när den klassiska skönsångaren Bobby Darin skulle porträtteras som 20-åring i filmen Beyond the Sea. Mm. Och då valde man en 37-årig Kevin Spacey för att visa den här unga heta på vägen upp artisten. Ja, spännande val. Mycket reaktioner blev det också när Zoe Saldana, som mest är känd från Avatar-filmerna och har dominikanskt ursprung, hon är liksom ganska ljus i hyn. Mm. Det var inte jättepopulärt när hon fick spela Nina Simone i Nina, som är betydligt mörkare, så man mörkade ner hennes hy väldigt mycket. Mm. Och det ansågs av många vara okänsligt. Det här är ju ett klassiskt upplägg annars med att ändra lite etnicitet sådär. Det var ganska vanligt förr och alla som har sett John Wayne som Genghis Khan det har inte jag sett. Nej. Han kisar väldigt mycket för att se mer mongolsk ut. Det är en problematisk grej. Och det här var då 1956 ska jag säga. Till, kan du verkligen göra det här? Titta på mina ögon. I can. Det finns väldigt många exempel på när man spelar asiater som kanske inte... Det kanske hade varit lättare att kasta en asiatisk person. Men det var väl också någon sån här Moses-film som de skickade ner. Liksom. Och så här Prince of Persia ju han... Vad heter han? Jake Gyllenhaal? Ja, det är många felcastingar som pågår där ute. Jag tror inte det var många, det var ingen biopic, men jag tror inte det var många som trodde på Frodo som huligan i Green Street Hooligans heller. Nej. Det är svårt med casting, men nu är det Dylans tur. Och skådisen som ska spela Bob Dylan är ju såklart Timothy Chalamet. Ja, men jag visste ju det. Ja. Det känns lite tråkigt. Alltså, det är bara någonting när det är så världens hetaste skådis som ska vara honom, att det känns som ett tråkigt val då. Ja, lite så. Man ser väl ändå på en 19-årig Bob Dylan som en ganska, ja, men ärligt talat, ful kille. Ja. Det ligger ju lite i DNA. Det kan ju vara lite av betydelse. Och Timothy Chalamet är ju många saker, men det är inte så många som beskriver honom som ful. Nej. Han har väl lite där samma hår möjligen. Mm. Lite sådär tjockt och krulligt. Och krulligt, ja. Men det är väl där likheterna stannar. Det kanske är så. Helt okej val ändå, sa folk. Nej, det gjorde de absolut inte, utan de kukade ur fullständigt på Twitter. Så här lät det när bilderna kom upp från första inspelningsdagarna. Han ser ut som han är på väg till en gitarrlektion, och det gör han. Så är väldigt renskrubbad och gullig ut. Musikläger var det någon som skrev också. Det där är inte Bob Dylan, det där är alla män som någonsin försökt prata med mig om Bob Dylan, a.k.a. Kalle Berg, skrev någon annan. Användaren Austin G. Clements skrev kanske det taskigaste, och det är att Timothy såg ut som Feeble, som är den lilla musen i Disney-filmen Resa till Amerika.
Vet vilken det är? Nej. Okay. Men det är otroligt likt, så det är skitjobbigt när man ser det. Och ganska taskigt, men också helt okej taskigt tycker jag. Eftersom, som du var inne på, Timothy Chalamet är det absolut hetaste som finns. Han är med i varenda jävla film som toppar varenda jävla lista någonsin. Men det är väl kanske det också som gör att det inte riktigt rimmar med Bob Dylan. Man vill ändå ha den lite tillbakadragna underdog-personen. Det var ju en annan Dylan-biopic där de hade typ så fyra olika skådespelare. Men jag tror det var typ 12 skådespelare som spelade Bob Dylan. Det var i alla fall ett spännande val. Det var ju både män och kvinnor och liksom svarta och vita, och det var liksom alla möjliga, olika tolkningar av honom. Typ. Det kanske är det som är problemet här, att Timothy Chalamet, som du säger, ändå med det här håret har en viss likhet. Så då är det inte som att, så att man ändå letar efter Bob Dylan i honom hela tiden. Ja. Det kanske var lättare, men det hade varit bättre om John Wayne inte kisade. Mm. Så kan man säga. Mm. Ja. Sverige har ju fått en ny landslagstränare i herrfotboll. Just det! Jon Dahl Tomasson. Så är det. Den danske. Och bara lite en sån kort blänkare som jag läste i Aftonbladet. För det har rått en del förvirring, lite grann i alla fall, kring vad han faktiskt heter. Mm-hmm. Heter han liksom Jon Dahl Tomasson eller heter han Jon Dahl Tomasson? Oh. Eller Tomasen. Mm. Och jag tänker att de flesta kanske ändå vet någonstans att han, eller Karl ser ändå frågan ut där nere. Ja, man fattar att han heter Jon och sen är det Dahl Tomasen. Ja, så tänker man. Men jag tror att folk bara gillar, till exempel jag, gillar att säga Jon Dahl. Mm. Typ att jag vill att han ska heta så. Det är konstigt att ta ett en liten paus efter Jon. Jon. Dahl Tomasson. Ja, men så här, Jon Dahl är ett jävligt gött namn också, kan jag tycka. Och det låter ju, han är ju dansk, men det låter norskt, som man bara säger Jon Dahl typ. Ja, det låter också som en del i Sagan om ringen. Det är jättebra. Just det, Jon Dahl. Ja, men man gillar det. Men det har tydligen då rått viss förvirring. Och Olof Lund på Fotbollskanalen och TV4, han, när de hade ju presskonferens nu då, för Sverige ska ju spela matcher snart och sånt. Nere i Spanien är de väl, och Portugal. Portugal är det. Just det, så är det. Och då frågade Olof Lund, han ville reda ut detta. A question about your name. A lot of people in Sweden say Jon Dahl, which I guess is wrong. It should be Jon and then Dahl Tomasson. You know that, yeah. Yeah. Thank you. Yeah. Yeah, I just wanted to clear it up. Thank you. Jon. Mm. Oh. Lite sur Jon Dahl ändå. Ja, lite, men också lite glad över att Olof Lund hade gjort rätt. Ja, you know that, you know that. Ja, de har redan byggt upp lite av en relation. Nu är det kanske lite för de särskilt sportintresserade, men Olof Lund är ju ändå allmänt känd liksom med Alla mot alla och allt sånt där. Men typ att han... Det är redan sådär att Jon Dahl Tomasson kallar Olof Lund vid första namn. Bara, thank you Olof, Olof, as you know Olof. Ja. Liksom. Mm. Att de redan, för att man vet att de under 4 eller 2 år då minst kommer ha sådana bataljer. Typ att första presskonferensen blev nästan som ett avsnitt av Lunds podcast. För att han ställde liksom 10 frågor på raken om olika grejer. Och bara alla lät dem hållas. Mm. Och det var där att han frågade såhär, vad ska ni spela för formation? Och Jon Dahl Tomasson vägrade svara på vad de ska spela för formation, för att han ville typ inte prata om det. Och han liksom såhär, gick ut och markerade Olof Lund. Aha. Liksom han ställde sig framför podiet. Ja, det var väldigt märkligt i alla fall. Jag vet inte om Jon Dahl Tomasson kände att han lät lite sur när han svarade på den här frågan då. Men han följer i alla fall upp det, bara för tydlighetens skull, med att han inte var sur. Jag tyckte inte det fanns en underton lite grann av att det var en, kanske en tramsig fråga. Men det får väl vara en bedöma. Men han följer upp det och sen får han en fråga till av en annan reporter. But I can manage and live with it if it's Jon Dahl sometimes. I think it's okay. Jon Dahl. Det är den som kallar honom för Jon Dahl. Mm, då. Och direkt. Så skrattar han så gott. Sometimes, sa han faktiskt. Inte hela tiden. Nej, inte hela tiden. Vi får väl se lite hur länge den här smekmånaden varar. För man minns ju när Janne Andersson började. Mm. Då var ju han jättehyllad. Det var så god stämning mellan media och sådär. Och sen så vet vi alla vad som hände med Bojan Djordjic i studion och sådär. Och någonstans så känner jag att Jon Dahl Tomasson har närmare till att uttrycka sig kraftfullt än Jan Andersson. Det kanske är en fördom om Danmark. Kanske. Men han har ändå en tuff attityd. Ja, landslaget är i alla fall i Porto och ska ju spela lite träningsmatcher där och så. Han fick lite frågor också om han hade några åsikter om att Israel ska spela EM-kval mot Island och sådär. Mm. De, liksom lite de frågorna. Men, och det hade han.
Men de är personliga. Han vill inte säga vad det handlar om. Han ville heller inte säga om han ska spela med Alexander Isak och Viktor Gyökeres samtidigt. Nej. En annan grej, en annan grej som han inte tänkte prata om. En tredje grej var att han ändå gick med på då att han visst kommer berätta för spelarna att de har en formation. Alltså typ så 4-3-3, 4-4-2. Så här, för att han fick frågor under på första presskonferensen. Så, kommer du åtminstone säga om ni ska ha 3 eller 4 backar? Han sa nej, jag vill inte prata om det. Nej. Men nu kunde han ändå säga att jag kommer säga någonting i alla fall. Ah, okay. Ja, slut på fotbollsnörderi. Men också utrett då. Jon heter han. Inte Jon, Jon Dahl, men jag... Ja, jag får han väl sa att det var okej ibland, ja. Så du går in på ibland-kvoten då? Ja. I veckan rapporterade CNBC att nästan hälften av unga vuxna i USA lider av något som kallas money dysmorphia. Money dysmorphia, berätta mer, jag förstår inte riktigt. Pengadysmorfi, ja, jag förstår att det inte bara var översättning du ville ha. Men kroppsdysmorfi brukar man ju prata om. Det är inbillad att man, fulhet. Va? Inbillad fulhet typ. Och det här handlar ju om någon slags inbillad fattighet eller inbillad enorm rikedom. Det handlar helt enkelt om att man har en skev bild i sin ekonomi. Mm-hmm. Man tänker antingen att man är svin mycket fattigare än vad man är eller svin mycket rikare, och det här skapar liksom ett oansvarigt ekonomiskt beteende, varnar eller man för nu. Superansvarsfullt då, eller superansvarsfullt, ja. Men kanske på eller kanske blir så, man blir så snål att det är ansvarslöst nästan då. Precis, precis, men att de här två extremerna där väldigt få befinner sig anses vara mer normala än vad de faktiskt är. Mm. Nästan hälften av Gen Z och millennials anses alltså ha detta i den här undersökningen, och man, det är lite olika diskussioner, vad beror det här på? Men det som har lyfts fram, jag har läst lite olika artiklar om det, är att det är en kombination av att de har växt upp då, den här generationen, i ganska osäkra ekonomiska tider, samtidigt som man möter ett väldigt stort överflöd av lyxvaror via sociala medier. Mm. Så att man själv sitter i en situation där man kanske aldrig ens kan drömma om det, den ekonomiska tryggheten som ens föräldrar hade. Mm, och så sitter man samtidigt och tittar på någon som så decluttrar sina Birkin bags som kostar 200 000 kronor styck och är typ så här: jag har för många nu. Jag måste göra mig av med några. Jag måste fråga vad decluttrar är. Det är exakt det. Det är alltså videos när människor som har otroligt mycket saker säger så här: jag har för mycket grejer. Jag har för många Birkin bags som kostar 200 000 kronor styck. Jag kan inte ha så här många. Jag får inte plats. Vad normalt. Jag måste göra mig av med några. Och så sitter man storökt och tittar på när någon är typ så här: den här känns inte kul längre. Mm. Den här ska jag inte ha. Och men så kanske man... Alla, förlåt. Nej, men och så sker ju detta då, den här processen, samtidigt som du har en medelklass som i alla fall är väldigt många stora delar av västvärlden har minskat ganska rejält de senaste 50 åren. Du har liksom den här typen av ganska medelklassiga standarddrömmar som kanske är så här: jag är uppvuxen i det här området, i Majerna säger vi till exempel. Det jag hoppas på när jag blir stor, det är att kunna ha ett fast jobb och en fast lägenhet, en fast boplats och ha liksom några barn i det här området där jag är uppvuxen. Det är inte lika vanligt att man kan ha det så som det var förr. Att man vill ha, inte ha ett fast jobb, men däremot massa Birkin-väskor. Så att det kanske förutsättningarna inte riktigt finns, samtidigt som det målas upp i sociala medier så mycket mer normalt än vad det faktiskt är med jättedyr konsumtion. Så då har man börjat prata mer och mer om det här med money dysmorphia. Att människor, unga, tror att de antingen är utblottade eller svinrika. Och det är också anledningen att väldigt många i samma undersökning som CNBC har beställt, 45% av de unga uppger att de är besatta av att bli rika. Det är väldigt intressant begrepp ändå. Money dysmorphia. Och det är ju mycket så, det är en ganska stor kategori videos på TikTok bland annat som har fått ett stort uppsving de senaste 2 åren som är så här, grinding kallas det. Alltså hur man gör för att bli rik. Riktat till killar ofta. Det är typ så här Andrew Tate och de här finns mycket i det. Att man säger, du ska gå upp 6 på morgonen, du ska göra detta och detta, och då kommer du bli miljardär. Liksom. Och just det, att man ska jobba så
alltså svinhårt när man är mellan 20 och 30 och sen typ retire ungefär och leva på ränta. Mm. Det är verkligen så här 100% annan inställning än vad det var som var inne när jag var typ 20 liksom. Mm. Att man verkligen så här skulle typ vänta och kanske, det är ju privilegierat också vet jag, typ, men så här, ut och resa. Ut och liksom, res, så fundera lite på vad du vill göra, läs någon strökurs. Mm. Typ att det hade varit ja, det beror väl på vad man är i för miljö såklart, om man går på handel så kanske det är helt normalt att säga att man vill tjäna jättemycket pengar, vad vet jag, nu generaliserar jag jättemycket, men att det var kanske inte status att säga typ så, jag vill tjäna svin mycket pengar. Nej. Utan det var kanske mer så, jag vill göra något som känns kul. Precis, typ. Precis. Det var ju definitivt högre status. Mm. Men nu kommer den nya generationen ut på arbetsmarknaden snart. Unga, hungriga och besatta av att bli rika. Så då kommer väl vi få flytta på oss kanske. Ja, men skönt att de lämnar när de är 30. Då står vi kvar där och typ bara har kul på jobbet. Men det är lite ljudboksbråk som råder. Jag läste i Svenska Dagbladet att många storlyssnare använder ljudböcker som ett avslappnande bakgrundsbrus. Ah. Dygnet runt. Att man bara låter det ligga och rulla en ljudbok. Mm. Du känner inte igen dig i det? Nej, absolut inte. Jag lyssnar inte på ljudböcker alls. Jag har för dålig koncentrationsförmåga. Men så att man har på det. Typ som när jag går in i köket och lagar mat så sätter jag på radion och lyssnar på P1. Typ så. Ja, men precis så. Att man låter det ligga i bakgrunden. Åh gud, vad stressande. Jag blir superstressad. Eller som att du har hans Musa-killen. Oavsett varför man gör det så sätter Nextory, ljudboksför distributören, de sätter ner foten. Och det har lett till ett flertal anmälningar till Konsumentverket. Va? Ja, för det är Svenska Dagbladet rapporterar om detta då att det finns en deal på Nextory. Ja, Nextory, ja. Som är att man som går under parollen läs och lyssna så mycket du vill. Mm. Samtidigt så finns det i användarvillkoren, de som ju traditionellt sett ingen läser. Nej. Man klickar ja, jag är med på dem. Där finns det en skrivning om att kunden då, citat, inte får konsumera en ovanligt stor mängd innehåll eller använda tjänsten på ett överdrivet eller felaktigt sätt. Oh. Ja. Det här är den klassiska all you can eat buffé-grejen. Mm. Man går in där och bara all you can eat, nice. Och sen är det typ så, på den här världens minsta tallrik. Ja. Okej. Okay. Ja, men precis. Mm. Det är mycket bra liknelse för att de menar att om man har det på och står och rullar hela tiden så är det ett uppenbart missbruk av tjänsten. Och då har de stängts av de här kunderna även fast de har dealen, lyssna så mycket du vill. Men... Ja, så därför har många på boktugg.com .se är någon sajt då. Ja, Clueless in the title liksom. Jag har aldrig varit inne där, men man fattar väl ungefär. Där folk är liksom, de skriver om det här och vissa är upprörda och sådär. Och i så här ljudboksgrupper på Facebook så är att de liksom rasar i sådana kundomdömen och sånt Nextory då. Jag vet inte. Det beror ju på vad företaget har för regler, men tycker du att man ska liksom kunna lyssna dygnet runt på en ljudbok? Nej, men det tror jag inte är så bra. Men det jag tänker spontant är också så här, kallar inte det då? Kallar det inte att man får lyssna hur mycket man vill? För jag vet att med e-böcker så jag försökte hitta något sånt abonnemang. Jag var sugen på det för ett tag sedan att jag tänkte jag ska fan köpa en läsplatta, orka släppa med sig så jävla mycket böcker vart man än reser. Mm. Så då tänkte jag köpa en läsplatta och så vill jag bara ha någon där jag får läsa allt jag vill läsa, betala en fast månadskostnad och inga begränsningar. Men det hittade inte jag, utan det var hela tiden så här, du får si och så många böcker, du får si och så många böcker, vilket säkert räcker, men ändå. Men man kan ju inte läsa med ögonen dygnet runt. Nej. Man kan ju lyssna dygnet runt. Ja, det kan också bara stå på. För grejen är att de har en betalningsmodell då som gör att författare och förlag får en fast ersättning per strömning. Just det. Läser jag. Så det är ju det, om de bara ligger och rullar så måste ju Nextory betala ut mer pengar. Även fast folk typ inte lyssnar aktivt. Ja. De kanske får gå ut och göra sådana husförhör. Ja, precis. Hur vad går det? Vad handlar egentligen körkarlen om?
Typ, kan du berätta det? Annars stänger vi av dig. Annars får du inte vara med mer. Ja. Ja, men de skriver att folk gör sådär för att lindra tinnitus, kronisk smärta eller svår sömnlöshet. Det är några liksom anledningar som har nämnt till varför man har på det. Men kanske att de kan ha några böcker där det är väldigt, väldigt billigt som man får lyssna på hur mycket man vill. Där kanske upphovsrätten har gått ut. Där det är typ såhär... Alltså, man kanske inte behöver... runt på 180 dagar. Precis, man kanske inte behöver lyssna på typ... Nu gissar jag bara att den här Systrarna med Jonas Hassan Kamiri kanske är en av de mest utlånade böcker på bibliotek just nu. Mm. Så den har kanske jättehög peng. Just man det. Kanske inte måste ta liksom den boken som alla andra också vill läsa just nu. Utan man kanske kan ta någon liksom röten gammal deckare från 60-talet som ingen vill läsa. Och så lyssna på den. Det känns kanske schysstare då. Ja, det kan vara en idé. Två jättekorta nyheter. Ja, tack. Den första är bara, tycker jag, för alla som typ jobbar så kanske det kan vara lite intressant. Jag läser på Sveriges Radio. Gratis kaffe sparade miljoner. Nej. Jo, vi ska lyssna här alldeles snart för ett jättekort klipp från Ekot som rapporterar om att gratis kaffe på Region Västerbotten faktiskt sparade in massa pengar då. Alltså de införde det att man köpte in... Ja, lite oklart, men jag tror det är bryggkaffe när man tidigare hade maskinkaffe. Ja. Så här säger de i Ekots inslag. Innan beslutet om gratis kaffe så visade en utredning att kaffemaskinerna som regionen hyrde var dyra och ofta krånglade. Något som ledde till förlorad arbetstid. Just det, töm sumpbrickan och så vidare. Ja, det är fan sant ju. Att folk lägger dyrbar arbetstid på vad som var i helvete. Åh gud, jag var så snabb. Jag har aldrig ändrat åsikt så snabbt om någonting. För det är så här, varje gång man hör att kaffet är hotat någonstans så går man ju så här, kavlar upp armarna. Ja. Det är ju lite diskussioner om det ibland på arbetsplatser och vissa arbetsplatser där man drar in kaffet. Och man blir ju så jävla stridslysten och bara, vad i helvete, rör inte vår kopp. Det är liksom den svenskaste kulturtraditionen vi har, den här jävla koppen. Men nu när jag hör, fy fan vad det tar tid med krånglande kaffemaskiner. Men precis, men det här är ett argument för gratis kaffe då. För det de gjorde var ju att ge dem gratis kaffe. Att de gav dem... Och nu ändrar jag mig igen! Ja. Alltså de införde gratis kaffe och sparade miljoner genom att ta bort krångliga och dyra maskiner då. Som bara tog tid och kostade pengar. Så det är bara ett argument till alla där ute som är på ett företag kanske. Som vill ha gratis kaffe. Så har ni liksom ett argument i er arsenal när ni är in där. Andra grejen jag bara ska nämna är, eftersom jag sa det innan, i början av programmet. Det här vansinniga klimatprojektet. Nu kastar vi oss mellan ämnena. Jag bara tyckte det var ganska intressant. Du vet ju att man pratar ganska mycket om Arktis. Klockan tickar för havsisen där. Och nu har ett gäng forskare från Cambridge kommit på en ny grej som de ska testa då, som vissa kallar för vansinnigt. För att bromsa utvecklingen, alltså smältande havsis, så har forskare från universitetet i Cambridge tagit på sig den mödosamma uppgiften att göra isen tjockare. Man ska då borra hål i havsisen, sen pumpa ut runt 1000 liter havsvatten per minut till liksom över ytan. Man ska göra ett hål, pumpa upp massa vatten. I temperaturer runt minus 30 grader fryser vattnet snabbt och bildar nya lager på den redan befintliga isen. Så man liksom tar havsvatten långt ner där det inte är is och så bara pumpar man upp det och det lägger sig som lägger nya sig lager. Uppepå. Man bara bygger som ett legohus liksom, med mer is. Typ så här, det låter som en idé som ett barn skulle kunna komma på, eller jag. Och man bara, så här, varför gör man inte bara så? Typ. Och nu gör några forskare det från Cambridge. Men... det delar forskarkåren, verkar det som. Experimentet har både uppmuntrats och ifrågasatts. En forskare kallade det till och med för ganska vansinnigt. Citat, vi vet faktiskt inte tillräckligt för att avgöra om det här är bra eller dålig idé, medger forskaren Sean Fitzgerald som ligger bakom projektet. Så de testar liksom. De testar lite olika grejer. Spontant så känner man ju ändå ett litet strimma av hopp att det kanske går att göra någonting utan att vi ska behöva göra då det där helt sinnessjuka, det vill säga släppa ut mindre koldioxid. Men det är ju ändå skönt att veta att det eventuellt finns vansinniga andra alternativ. Alltså typ, om det här fungerar, jag förstår att det inte är så klimatproblematiken är löst. Nej. Men det är ändå typ så här, bara, aha, man kunde bara göra mer is. En liten vinst för mänskligheten hade det ju varit. Ja, precis. Vi får väl följa det med spänning och se hur det går där uppe för killarna och tjejerna på Arktis eller vad de nu
identifiera sig som de här forskarna. Idag så har jag gjort någon sorts bråk-recap mellan KD och SD, där Alice Teodorescu påtalade ju SDs nazistiska och rasistiska rötter. Jimmie Åkesson blev jättearg, Ebba Busch blev i sin tur jättearg igen. Så gick det till, och jag lärde dig och lyssnarna hur man gör för att tjäna riktigt mycket sköna dineros på Spotify. Det är inte bara de gamla vanliga köpa streams som gäller, utan man kan också göra Musac eller köpa skiten ur gamla låträttigheter. Just det, och så hade vi gäst också. Oscar Sia var ju här, han spelade på Pustervik ikväll och ja, men snackade lite om den här grejen faktiskt. Ja. Han såg inte problemet. Nej, det gjorde han inte. Det var intressant, tycker jag. Ja, precis, med DNs granskning som handlar om alla de här aliaserna som skapar Musac då. Och lite om det här med att jonglera musikerkarriären och programledarkarriären. Mm. Vad är man mest liksom sådär? Ja, det var väl det hela från idag. Vi är tillbaka imorgon igen. Producent idag, Carl Jansson. Nyhetsshowen heter vi på Instagram. Ha det gött. Ha det gött. Hej hej.